Oppgift 34. For hvilka verden på talet a har endregelsekvasjonen x opphøyd til 2 pluss 8a er like med 4x komplekse røtter? Ja, skal vi kolla. Vi kan gjøre ordning først på dem. Minus 4x til både ledd da. Så har vi x opphøyd til 2. Så trer vi 4x. Og dermed 8a er like med 0. Det er redan i PQ-form, så kan vi använda PQ-formeln. X är lika med. Vår P är negativ 7, så negativ 4 menar det jag, inte 7, dividerar med 2. Plus minus ruten ur. Vi har fortfarande negativ 4, dividerar med 2. Parentes i kvadrat, minus C, det är 8. C säger ju, Q menade jag, 8a. Då har jag 2 plus minus ruten ur. Vad blir det nu då? 2 också. I kvadrat, det är 4 minus 8a. För att få komplexa rötter, det här inuti parentesen är parentesen. Ruten ur, kvadratruten som vi är väldigt intresserad av. När de är negativ, alltså hela den här är negativ. Här inuti är negativ, så det betyder att vi får error till vår miniräknare. Så vi har inga reella rötter. Bara komplexa rötter. Så vi ska se till att den blir mindre än 0, alltså negativ. Så jag slutar här både led med 4. Så får jag negativ 8a är mindre än negativ 4. Och sen dividerar vi negativ. Dividerar vi negativ 8. Så har vi a. Och sen flippar vi. Så vänder vi olikhetstecken då. Där är en halv. Så det ska vara a ska vara större än halv.